Ny vecka, ny månad och ny geopolitisk världsbild. Varmt välkomna till Börslunch. Det är den 2 mars. Stockholmsbörsen handlas ner 1,6% efter en initial nedgång på drygt 2%. Vi ska snacka AI också, hade vi tänkt, så det blir en mix av de två tillsammans med Georg Attlin, förstås analyschef på Pareto, och Handelsbankens tech-nestor Niklas Lundin. Ska vi börja med lite initiala tankar om helgens dramatiska utveckling? Och marknadsreaktioner förstås. Ja, nej, men det är väl det vanliga som händer. Folk blir oroliga. Vi gillar inte osäkerhet. Dollarn blir mycket starkare. Oljepriset går upp. Kan vara inflationsförväntningarna går upp också då, antar jag. Det är kanske inte jätteoväntat, men det är en utveckling som helt plötsligt tagit över nyhetsflödet om AI för första gången på 4-5 veckor. Kanske skönt med ett avbräck. Ja, faktiskt. Man fick läsa lite andra sidor, inte bara AI-sidorna, utan det var bra. Dina tankar? Jag tycker först och främst kanske att det är ju, ganska tydligt att börsen ändå har blivit någorlunda motståndskraftig på de här rörelserna efter liksom, de väldigt turbulenta åren vi har haft. Och inte jätteförvånad att det är oljebolagen och försvarsbolagen som går bra på det här. Men ändå att mycket håller helt OK trots att situationen är ju kaotisk i Mellanöstern. Och mycket av de marknadsrörelser som vi har sett här under helgen och idag följer väl ändå de mönster vi brukar se. Oljan upp 8%, naturgas är upp 20%, guld stiger, som ni är inne på, försvarsbolagen stiger. Även dollarn stärks. Intressant att Saab var upp 7-8% i den tidiga handeln och sen kommer ner väldigt mycket. Någonting här ni reagerar på? Nej, det är väl ungefär vad man kan förvänta sig, och förhoppningsvis är det här kort avklarats snabbt som flera av de här utbrotten av krig har varit förut, och då marknaden börjar bli van på något sätt, vilket kan ju kännas lite märkligt, men det verkar vara den reaktionen man kan vänta sig, det måste man väl säga. I tillägg till det här kan vi väl nämna att oljebolaget Chamaran handlas ner efter ett tillfälligt produktionsstopp i Kurdistan. Fortum är upp i Finland. Och börsen i Israel stiger också med ungefär 4%. Man räknar med vinst. Man har väl också mycket försvarsbolag där. Vi snackade en hel del om den geopolitiska konflikten även i vår morgonsändning tillsammans med Lars Henriksson och Michel Gübel. Här följer ett litet best of. Praktiken är det ju redan stängt. Det är inga fartyg som går där igenom. Och det finns heller inga försäkringsbolag som vill försäkra bolag som går igenom Hormuzsundet. Så att det är väl den avgörande punkten hur oljepriset kommer att utvecklas framöver. Men det är ju ändå en stor uppgång. Vi började året på 60, nu idag handlar vi på 80. Så att vi kan inte gissa att vi ska upp 60 under året. Det är så, uppåtriskerna är ju högre än vad nedåtriskerna här och nu. När det blir riktig kris, då vill alla ha dollarn, för det är det du kan. Det är den som ger dig störst handlingsfrihet i en kris. Så kommer det att vara under en överskådlig framtid härifrån också. Och det här är såklart en störning på hushållen. Jag misstänker att konsumentförtroende i mars kommer inte se fantastiskt ut. Precis som det var i fallet med Ryssland och Ukraina, så tror folk att det här, eller så tror folk, man bedömer, skulle jag säga kanske, att krisen går över fortare än vad den faktiskt så småningom gör. Ja, mycket. Han avhandlas i morse. Bland annat så tror ju Lars Henriksson att guldet ska upp till över $6,000. Något av en safe haven brukar man prata om. Georg, du kanske inte handlar direkt med olika valutor, men hur resonerar du i det här läget? Det är svårt att kommentera exakta guldpriset, men det som de var inne på, det är väl att det här kan ta ganska lång tid innan man hittar en lösning på det, och då är det ju som de också är inne på att det är en liten flight to safety och en liten risk-off-marknad, och då är det väl naturligt att guldet är en sån tillgång som gynnas av det risksentimentet. Några reflektioner från dig? Nej, inte direkt. Jag håller med.
Ja, ska vi gå igenom lite nyhetsflöde? Det var rätt mycket att hålla koll på. Superbörserna som sagt, men Oslobörsen präglas ju av bolag inom shipping, olja och oljeservice steg i morse. Vi kan väl säga att Londonbörsen också stått emot det rätt bra tack vare gruvor och energi, liksom försvarskopplade aktier som BAE Systems. Saab nämnde vi ju lite kort, Nicke. Ja, uppgången där har ju mattats av till 1%, men lite spännande att aktien står för ungefär 14% av Stockholmsbörsens omsättning. Och om vi ser till vinnarna bland Europas energibolag så noterar vi Richmond bland förlorarna. Lyxägarbolaget är ner nästan 6% på börsen i Zürich. Och till förlorarlistan kan vi också lägga till flera asiatiska flygbolag som till exempel Thai Airways backar runt 10%. Och så vill vi nämna Boliden i nyhetsflödet. En brand har brutit ut i Renströmsgruvan i Västerbotten under morgonen. 72 anställda var inrymda under jord. Sist vi kollade nyhetsflödet. Vi håller tummarna för att allt ska gå bra. Det verkar handla om en brand i ett ventilationsfilter. Schweiz centralbank, SNB, uppgav på måndagen att de är mer benägna att intervenera på valutamarknaden efter den här konflikten. Kom ihåg att Schweiz franc förstås är en flight to safety-tillgång, vilket inte alltid gillas av landet. Och vi har ju också sett i helgens nyheter då att Anthropic används i USAs angrepp mot Iran samtidigt som bolagets förhandlingar med USA resulterat i någon typ av bannlysning. Georg Claude verkar ju ha använts i det här bombanfallet. Ja, men väldigt intressant hur AI nu spelar så stor roll i krigsföringen generellt. Både att Claude användes nu i det här bombardemanget mot Iran, men den användes ju också tillsammans med Palantir då när USA kidnappade Venezuelas president då. Så att det är ju intressant hur kraftfulla de här modellerna har blivit, att det är uppe på en sån hög politisk nivå och i de sammanhangen. Och framförallt kanske på grund av att efter att Pentagon då var och bannlyste Anthropic i fredags, dagen innan anfallet, så är det ju noterbart i alla fall att det används fortfarande. Koppla på där. Ja, det är ju så att information, kommunikation och analys av den datan är guldet för allt, även för företag, men framförallt kanske i krig. Och Palantir kommer ju liksom från den bakgrunden och flyttat över till företagssektorn för att göra samma typer av snabb information för att kunna ta snabba, tydliga beslut. Och det går ju in även på drönare framöver, fysisk AI så att säga, att man inte har piloter i plan längre utan man använder drönare som är billigare att göra framför allt, men även billigare och bättre kanske för det man ska göra. Så att AI, det kommer in överallt. Ja, du vet, även Saab pratar mycket om det. De är ju med och köper in sig i ett AI-bolag just för att mycket av krigsföringen kommer att vara AI-påverkad framöver. Vi pratar ju å andra sidan mycket om vilka som är förlorare på AI. Då undrar man ju också, vilka blir vinnare? Ja, det tycker jag är en intressant fråga, för det har varit väldigt mycket diskussion om disruption och förlorare och vilka som kommer påverkas. Och påverkas kommer vi, och det ser vi ju hur marknaden tolkar vissa sektorer, vissa bolag. Så att, och marknaden har ju ofta rätt. Vi pratar ju om i och för sig inte saker som händer det här kvartalet, utan ofta är det 3 till 5 år i framtiden som man oroar sig för. Men om man då tittar 3 till 5 år i framtiden så kan man ju tänka på vilka blir vinnare då i det här. Och jag tror att vi står för ett tekniksprång som vi aldrig har sett förut. Det är klart att saker inte händer över dagen, men mycket har ju handlat om att man ska skära kostnader, som Block gjorde häromdagen, avskedade 4 000 av sina 10 000 anställda, och man sa att det hade att göra med AI. Förmodligen har det att göra med att under pandemin så anställde man för många, man är inte tillräckligt produktiv, men det är klart att AI kommer påverka framöver. Och jag tror att, och det här behöver inte vara techbolag så att säga, utan det är bolag generellt överallt. De som leder utvecklingen, de som anpassar sig och väver så att säga in AI i sin process kommer att bli en vinnare.
Och det handlar inte om att göra punktinsatser, utan det hela arbetsflöden måste påverkas. Får jag pausa dig? Jag vill bara flika in Georg här. Håller du med? Det är en intressant tanke att block inte är så AI-vassa utan bara är dåliga. Behöver säga upp folk av andra skäl. Har du någon tanke där? Det är säkert en kombination att de har blivit mer effektiva med hjälp av AI. Sen tar de säkert i lite mer och de behöver, just kanske för att använda dina ord, för att de är lite dåliga och behöver städa upp. Förlåt, fortsätt. Nej, absolut. Men det handlar om, det är klart att du måste ha koll på din data. Du måste få tillgång till den. Men andra intressanta frågor är ledningen i alla dessa företag. Jag har träffat en hel del av de som är så kallade chefer för AI-transformation i bolagen. Och där uttrycks det en viss frustration att det är svårt att få till förändringen som kommer att behövas. Och förmodligen är det så att man behöver ha en ledning hela vägen upp i vd-rollen som kanske behöver vara systemvetare. Är det det vi ser här? Ja, det är lite, jag sätter ihop en AI-bild här för att beskriva förstås AI. Det måste Man får ta AI-glasögonen för att förstora upp och se vad som står. Du kan väl beskriva vad vi ser? Ja, men det är lite det jag pratar om. Då, att du måste ha en ledning som driver den här förändringen, som förstår förändringen som en del av förändringen. För ofta brukar bolag anställda gilla att hänga på en ledning som är progressiv och vill framåt. Jag undrar vad analyschefen tänker om det här. Min känsla är att alla bolag vill slänga in AI i sina vd-ord lite slumpvis. Men när man sparkar folk så gör man det av AI-skäl. Hur går man tillväga för att skilja agnarna från vetet och veta vilka som faktiskt kan någonting? Det är en svår fråga just på grund av det du säger, att alla säger att de gör det och hittills är det ganska få ändå som har något väldigt konkret att peka på hur man har blivit så väldigt mycket bättre. Men på temat så jag tycker det är väldigt intressant, det är ju det som OpenAI gick ut med för exakt en vecka sedan, vad de kallar Frontier Alliances. De går ihop då med konsultbolag som McKinsey, BCG, Accenture och så vidare för att driva implementationen av AI i företag. För flaskhalsen i AI är ju inte att modellerna inte är tillräckligt bra. Det ser man ju inte minst när de används för att angripa Iran eller kidnappa Venezuelas president, utan det är ju snarare att få företag att brett använda dem. Och det händer liksom inte bara automatiskt, utan du behöver då bolag som håller dem lite i handen och ser till att det här implementeras. Så det tycker jag är intressant på det Niklas säger också, att nu har man ju sålt ner väldigt mycket bolag som AI-förlorare, men nu ställer man sig kanske frågan att är alla de bolagen verkligen förlorare? Å andra sidan kan man ju hävda, är det så att de nu hjälper till att såga av sin egen gren? Behövs konsulterna om AI är implementerat överallt? Och det är ju väldigt svårt att veta liksom vad det här kommer leda till 3-5 år ut. Men nu om man liksom håller sig fast vid konsulterna lite grann, så är ju det här bolag som man har slaktat på börsen. Men frågan är om inte det blir kortsiktiga vinnare på att man måste ta sig över den här tröskeln och implementera AI bredare. Kolla på Accenture senaste rapport, de har ju 10% av sin orderingång från AI-relaterade uppgifter då. Och det här växer ju 70-80% year over year och var 0 för 2-3 år sedan. Så de har ju en tillväxtdrivare från att hjälpa frontiermodellbolagen som OpenAI och Anthropic att implementera deras verktyg. Väldigt intressant resonemang, väldigt intressant kursgraf. Niklas, jag vill ha dina tankar om det här också. Det här är ju ganska typiskt för många konsulter, flera av dem är inte börsnoterade. Fiskekroken där på slutet skulle ju kunna vara ett tecken på att... Ja, det är ju IT-konsulter och det är även softwarebolag, mjukvarubolagen och business servicebolagen, alla som har blivit påverkade. Efter Nvidia-rapporten så finns det väl ett tecken på att vi nått någon form av hardware semis, att momentum går över till någon typ av konsolidering. Anthropic hade en presentation där man pratade om att man är en partner snarare än konkurrent till mjukvarubolagen, IT-konsulterna. Så att visst, det finns lite grann, en liten fiskekrok där, lång väg att gå. Men jag skulle lägga till någonting som jag brukar tänka är intressant just från IT-konsulter bland annat, är att sättet man har generellt kört olika företag, det är att man har
vad ska man kalla dem, data scientists, alltså folket nere i källaren som sitter och utvecklar system och så vidare och hoppas att de förstår hur firman funkar längre upp i arbetsflöden och så vidare. Och så försöker man trycka upp då Microsoft 365 eller vad det nu kan vara upp i organisationen och hoppas att folk kan använda det. Kravspecen blir ofta lite fel. Man missförstår varann och det är ofta det som gör att större systemutvecklingar misslyckas för att man har fel kravspec. Nu vänder vi på allting där slutanvändaren sitter själva och använder de här nya modellerna, utvecklar utifrån hur kan jag bli mer produktiv, hur kan jag hjälpa mig själv? Då får du en kravspec. Så förmodligen så behöver man flytta upp de här utvecklarna eller data scientists upp i organisationen och sitta bredvid slutanvändaren för att snabbare kunna anpassa sig. Och gör du inte det så kommer du att din konkurrent göra det. Och då hamnar man i en väldigt tuff situation så om igen 3-5 år. Eller kanske ännu snabbare. Om det kostar $2 500 att ha en avancerad agent som utför någonting som en person kanske gör nu som du betalar $70-80 000 för. Så det är klart det blir en konkurrensnackdel oavsett vad man tycker. Så att man måste nog vara ganska framåtlutad. Det är frågor man måste ställa tror jag till företag och företagsledningar framöver. Hur man ser på de frågorna. Vill du tillägga något där? Nej, men jag tycker ändå att det är tydligt att så här, många vill vara framåtlutade i AI och vara liksom frontrunners i det. Men att de vet kanske inte riktigt exakt hur de ska implementera det och då kommer ju det säkert utkristalliseras vinnare som hjälper dem att faktiskt uppnå det de vill. För nu vet man bara att men tekniken som finns är väldigt kraftfull. Vi får inte ut max av det i företagsvärlden i alla fall och vad behöver man för att brygga det gapet. Och vi pratar ju väldigt mycket AI. Vi pratar väldigt mycket om hur liksom, hett det här är. Du har ju med dig en bild som visar just hur mycket AI nämns i förhållande till agenter. Det här tycker jag är spännande. Ja, ska vi se om vi kan få upp den bilden. Men det är ju från våra vänner på Quarter här som då har staplat upp hur ofta agentic nämns i transcripts på bolagens calls. Och då ser man ju vilken enorm boom där har fått senaste året. Att bara för 2 år sedan då var det ingen som pratade om det här och nu pratar alla om det egentligen. Så det här är ju liksom högst uppe på agendan. Nu när OpenAI tog in pengar i fredags så sa de också i samband med det att de har 900 miljoner användare i ChatGPT. Så där har det ju redan verkligen slagit igenom. Och nästa steg är ju då hur ska du få AI att göra saker åt dig och vara då agentisk snarare än bara svara på frågor. Och det är ju sådana här grafen visar då högst uppe på företagens agendor. Men det är väldigt mycket som sker. Vi ser att momentum börjar skifta lite. Jag blir ju ändå nyfiken att få veta vart man borde titta nu. Finns det några specifika bolag, Niklas, där du ser att nästa momentum kan finnas? Det är svårt, som sagt, man måste se in i framtiden på något sätt. Och om folk brukar gilla att prata, det är ju de här M7-bolagen då till exempel. Och där tycker väl jag att Google ser ut att sitta bäst till, vertikalt integrerade. De är med i alla delar. De fick ett samarbete med Apple, Gemini, den LLM går in där. De kan finansiera mycket av den här investeringen man måste göra. Det ser lite tuffare ut kanske för OpenAI och så vidare. Men även om de får ju in pengar också. Så jag tycker de är lite dyrare än några av de andra spelarna. Nvidia börjar ju se väldigt billig ut. Och den har egentligen inte rört på sig på ett halvår tror jag. Trots att vi har de här rekord-capex-siffrorna som driver allt det här. 70% upp i år igen. Nu är det lagen om stora tal. Kan det verkligen fortsätta eller är det peak? Det är väl det frågan marknaden har. Det är liksom Sveriges BNP som man investerar i i storleksmässigt. Google är ett sånt namn jag tycker sitter väldigt bra till värderingen. Lite tuffare. Innan vi släpper in Georg, vi har Google och Nvidia, intressanta case. Vi har pratat om Accenture, Capgemini,
som potentiella vinnare, kortsiktiga vinnare i alla fall. Vill du lägga till något i det här resonemanget? Annars har jag en fråga. Ja, men man kan väl kasta in på också temat vad är det som folk har verkligen sålt ner som kanske inte är så stor förlorare som alla tror. Lime som ett sånt exempel. De har ju CMD här på onsdag. Nu i mars ska de också, så kallar de till extra stämma, ska klubba igenom återköp. Så ägarna tycker ju att den här smällen som aktien har fått är klart överdriven. Och aktien handlar ju nu på 11,5 gånger EBITDA i år. Vi tror ändå att de kan växa 10% organiskt och det här kanske inte är det som du över en natt byter ut till något AI-verktyg som kan helt ersätta det. Antal kapitalmarknadsdag kommer handla om att bevisa att man är en AI-vinnare och inte tvärtom. Ja, precis som alla andra mjukvarubolag så blir det ju någon form av försvarstal varför de har ett existensberättigande och varför de är vinnare på det här snarare än förlorare. Det försvarstalet får avsluta vårt försvarspräglade AI-snack. Upplägg blir inte alltid som man hade tänkt sig, men det här blev väldigt trevligt tycker jag. Och Cybersecurities borde klara sig. Cybersecurity kan vi värna om också. Det borde klara sig bra. Ja, men är det det? Är det inte så att de ska bli vibe-kodade åt pipsvängen för att man kan göra det själv numera? Vill du flika in något där? Ja, då får du väl köpa Yubico som har en hårdvarulösning istället. De har ju sina egna problem att hantera, men det tror jag är ett spännande spel också på någonting som inte är lika utsatt kanske för AI-risken, kan bli vinnare och också nere på liksom 10-11 gånger ebit i år. Tveksamt om säkerhetscheferna på större banker till exempel kommer tillåta vibe-kodade cybersecurity-lösningar. Så att jag tror att en plattform av det är viss konsolidering pågår, som Palo Alto till exempel. Just med kriget då som kommer, så då säkerhet kommer högre upp på agendan kanske. Och de har också blivit ganska hårt pressade av det här AI, förstås, AI-oron att vibe-kodade lösningar ska ersätta. Jag har svårt att se det. Jag har svårt att se att en vibe-kodad lösning kan ersätta EFNs börslunch som varje vardag 11.45 ger dig det bästa snacket med marknadens experter. Så länge vi har jobbet kvar så kämpar vi på. Häng med oss igen imorgon samma tid, samma kanal. Hej då. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.